Och det är Malmö FF som sparkar igång den här tillställningen. Spelar från vänster i bild i ljusblått. Goitom sätter fart på djupet. Han gör det bra. In mot Stefanelli. Och öppet för Larsson! Sebastian Larsson, här är en chans till Stefanelli! Christiansen. Bra boll fram mot Christiansen som kan skjuta därifrån i svår vinkel. Ja, det där höll på att bli en riktigt, riktigt farlig chans. Jag bollar mycket inlägg. Det viktigaste är att vinna matchen. Fin liten touch som går fram. Ja, Christiansen är igenom och avslutar i mål! Ja. Christiansens avslut är väl knappast något fel på. Starkt förarbete, Sören Rex. Sebastian Larsson. Den där långa frisparken som nickas in mot Hedo Goitom. Och Kristoffer Olsson, väldigt svårt att skjuta på den där. Dimitriadis hinner inte fram. Sundgren släpper. Sebastian Larsson. Sundgren med inlägget, det är bra. Mot Stefanelli som kommer upp så fint. Lyckas inte riktigt pricka målet den här gången. Så bestämt ut. Kristoffer Olsson släpper. Han har ju på att sätta fart. Dimitriadis släpper upp mot Stefanelli. Genom Goitom in i offensiv straffområden i mitten. Och här är Sebastian Larsson som nickar mål! Men det är knuff utdelad. Ja. Och målet räknas inte. Här då. Kristiansson, innan han gör någonting innan han kliver av. Och han skjuter! Rashidi hittar han på den här gången. Släpper mot Lindqvist som har ett bra inlägg. Släpper in mot Goitom! Oj, så nära utjämning! Står ut med armarna mot huvuddomaren Bansic. Här kommer kontringen för Malmö FF. Christiansen har med sig Antonsson. Vad ska han hitta på? Christiansen söker upp försvaret. Antonsson, bra löpning! Det är offside! Flaggan är uppe. Sen en klumpig passning. Bonk Innocent. Tuff tackling. Spelet går vidare. Malmö behåller initiativet men kliver inte upp med så mycket folk. Erik Larsson lyfter bollen igenom. Alldeles öppet. Windheim! Ja, vilken räddning av Linnér! Kan vara det sista vi ser i matchen. Larsson koncentrerar sig innan han kliver fram och skjuter den här frisparken. Mycket bättre vinkel kan man inte få. Sebastian Larsson, vilken frispark! Här är det helt, helt, helt magisk. Ska Malmö få en sista chans? Det är viktigt, slår den där bra på Stefanelli. Johan Dahlin får då chansen. Kunde ha fått chansen att slå den där bollen rakt upp i luften. Upp mot anfallarna där uppe, men då blåser huvuddomare Bojan Pancic av den här matchen.